Hej och varmt välkomna till ännu en kvantastrologisk rapport med mig, Ivar Kristoffersson, och vår firma Soul Warrior Energy, Själens krigare, som vi har tillsammans, jag och Lisa, min kära tvillingflamma. Tack för den enorma responsen. Vi är båda förundrade, förbluffade och rörda över den fantastiska expansion som sker, och så många som har gillat och som har läst och som har visat intresse och kommenterat Lisas blogg och inlägg och mina galaktiska budskap och inlägg. Tack! Det känns, som Lisa sa, som att själarna är på hugget här. Och det har ju varit en otrolig expansion, och den här då nu den 10 till 13 januari 2020. Och jag spelar in det här den 13 januari 2020. Det här kommer bli en inspelning för andra hälften av januari, från 15 till 31 januari. Men jag kan ju inte undvika att ta med 13 också, för det var så mycket här 10, 11, 12, så att 13 kom lite i skymundan tidigare, och det sker fantastiska saker här idag när jag spelar in detta den 13 januari, för solen möter Pluto, och solen möter på eftermiddagen 13.20 och solen möter Saturnus 16.11. Men för den här perioden då, så i 13 till 31 januari, så ska jag dra en runa. Och detta blir den här, som jag känner igen väl. Det är säkert att jag tittar. Det är två som är väldigt lika varann här. Och det är det här är ju manas, människan. Det är runan för man och kvinna, runan för våra styrkor och svagheter. Och vår potential att nå upplysning genom mod och visdom, säger den här boken då. Runor som att spå som man gjorde förr. Fordodniska runorna. Styrkan kan vara väldigt olika. Det kan ju vara fysiskt stark, snabb, men också mod, alternativa vägar, feminina aspekter. Verklig styrka är att vara sig själv, det jag vill säga. Och då kommer det fram oanade tillgångar i oss successivt. Och i en runtolkning så kan det vara så att du kanske har tonat ner dina egna talanger och förmågor för att stärka andra. Eller råkat ut för många besvikelser och så vidare. Det här kan vara rätt tillfälle för dig att blåsa i din egen trumpet. Rätt tillfälle för dig att gå din egen väg. Göra det du vill, ditt hjärta vill. Och den här perioden då, slutet av januari 2020, är också då en förankring av den här expansionen som har skett nu 10 till 13 januari. Med en öppning till det nya som jag är helt förbluffad. Det känns som en ny frihet i mig själv. Till allting. Och jag är väldigt tacksam att få vara med i den här magnifika tiden. När vi då gemensamt skapar Vattumannens gyllene tidsålder. De högre oktaverna, de högre sfärerna här på jorden. Och ha förtröstan och fortsätt. Efter en sån här expansion kommer det ofta en liten jobbig period när man tycker att ja, det händer ju ingenting, men det gör det. Det lovar jag. Det händer massor, och det har det visat sig här på olika sätt, både i det yttre och det inre. För den här perioden, slutet av januari 2020, ska jag också dra ett kvanttarotkort, det är 80 kort. Och detta blir då sex av glas. Och sexan står för att vara i världens tjänst. Att serva, men också sig själv då. Att
annars funkar inte det här som ju är en holografiskt liv. Därför måste man verkligen ta hand om sig själv också. Och då ska vi se vad den här säger. Sex av glas. Det är avlägsna galaxer. Och det representerar en kraftfulla minnen. Nostalgiska minnen av en tid när du var oskyldig och lycklig. Vad kan du lära från det förgångna? Och det är för mig då atlantiskt gyllene tidsåldrar. Gyllene tidsålder. Som var, säg, 15, 16, 17 tusen år sedan. Vågens tidsålder, Jungfruns tidsålder. Varje tidsålder är ungefär 2160 år. Och kommer ur jordens rotation kring sin egen axel. Som har en period på nästan 26 000 år. Och då fanns det fanns en hierarki, men det fanns en väldigt högstående civilisation på jorden. Runt om hela jorden. Med centrum i Atlantis. Kungarike med kristaller, kunskap om energi. Att vi hämtar kraft från den gyllene tidsåldern och att vi hela det fall som sedan kom med makt och när vi blev på väg till in i den här patriarkata systemet. Atlantis föll för cirka 12 till 13 000 år sedan och sen kom patriarkatet här för 8 ungefär 1000 år sedan. Och innan, under den gyllene tidsåldern på Atlantis så grundlades många modaliteter. Och det är också så att vi är ju stjärnfrön. Vi är här från andra galaxer, vi har med oss liv från planeter kring andra stjärnor i det här, den här galaxen. Som Lyran, Sirius, Plejaderna, Arcturus och så vidare, Cassiopeia, Ormen och Ormbäraren, det finns 35-40 olika raser som jag har på den lista som jag har till hjälp när man ur födelsehoroskopet kan se vilka man kommer ifrån. Det är helt fantastiskt. Och det här lyfter då våran blick till att bli galaktiska. Och då kommer jag också in på 1320-systemet. Att det som hände den 13 när jag spelar in här, det är då att solen möter Pluto och senare Saturnus. Men just det här mötet med Pluto är så intressant. För det sker klockan 13.20. Och vilken dag är det? Jo, det är 13 januari. Och detta är, som Lisa har påpekat, 20 Knut. Så hade vi två ledtrådar att vägen går till 1320-systemet. Och vad är detta nu för någonting då? Jo, det är Maya-indianerna, Maya-kulturen som var stjärnfolk enligt min mening. Som kom till jorden under en relativt kort period, några hundra år. Som kartlade jordens energisystem i kombination med galaxen. Gjorde det numeriskt, gjorde det fantastiskt med siffror och med en kalender. Solkin. Och som en 260-dagars, en tideräkning och som förut sa det här skiftet som skedde 21 december 2012. När vi nu började gå in i den här, ja, ett stort paradigmskifte. Men då är det så att det här skiftet har ju då fördröjts genom att vi behöver här på jorden gå igenom allt det som har låst oss kvar vid det gamla. Vi behöver processa detta och det har vi gjort i stor skala sedan 2012. Och många människor har behövt göra det och många människor har gjort det. Och det är därför vi nu kan börja skörda frukterna av det paradigmskifte som har skett. Och 13 är då de galaktiska tonerna i vertikal led. Från nummer 1 enhet till nummer 13, universell galaktisk utvidgning. Och de här tonerna verkar i par. Förutom 7:an som är mitten. Som inte har någon kompanjon utan som är speciell, ospeglad resonansen, att
hitta sin egen resonans och lita på den och bygga utifrån den sjuan. Och den månmånad vi har nu enligt den galaktiska kalendern som bygger på Maya-indianernas kultur, men som är en utvidgning till det galaktiska också kalendermässigt, så är det här sjuans månad som startade med månförmörkelsen den 10 januari. Som var då en white cosmic wind den dagen här. Och som fortsätter då med 28 dagar i varje månad, alltså månmånad. Och detta är den sjunde månmånaden, mitt i månens, det här galaktiska året som slutade 26 juli. Det började nya. Och det slutade 25 juli då. Här kalendern. Och det här systemet då är otroligt bra skulle jag vilja säga. Och här får vi ju en fingervisning av stjärnorna. Solen möter Pluto klockan 13.20. Den 13 januari på 2000 knut. Och det är ju då 13.20 dagar efter jul också. Så att allt i den här tiden faller på plats. Det blir en helhet. Och de här tonerna då parar ihop sig då. Tvåan dualitet parar ihop sig med tolvan komplex stabilitet. Treans rytm och elektriska kraft som det är idag parar ihop sig med elvans dissonans och kaos. Fyrans stabilitet parar ihop sig med tians manifestation. Femmans frihet och rörelse para ihop sig med nians, de större cyklerna, större mönstren, galaktiska mönstren. Och sexans, att vara till tjänst, en livsrytm, para ihop sig och en harmoni i livet. Para ihop sig med åttan som är harmonisk balans i galaxen och i oss. Där vårt DNA då också är spiralformat, precis som galaxerna är. Det finns en massa helig geometri och matematik kring det här om man kan studera. Så ligger då sjuan mitt i. Så det är de 13 som är den ena cykeln. Den andra cykeln är 20 som går i horisontell del, som är på jorden här. Symboliskt och idéer, och inte bara idéer som jag känner, de texterna kring dagstecknen som de kallas. De är fantastiska. Kring vad kan vi uppleva den dagen här på jorden? Idag är det ormen. Den kundalinikraften, den instinktiva primitiva natur som vi också har. Och att lyssna på kroppen. Jag spelar in detta alltså den 13 januari här. Och varje dag har en specifik energi som då kombineras ihop med de här 13 galaktiska tonerna. Så blir det 13 gånger 20, det blir 260 i en cykel. Och sen så har man då sin galaktiska födelsedag med den utvidgningen som det ger. Och så följer det då månens faser också. Så att nymåne och fullmåne blir mycket mer förklarliga enligt mig. Den gregorianska kalendern infördes ju inte förrän säg 1584. Och det har skett så mycket gott sedan dess. Vi har gjort en stor expansion i vårt välstånd och i vårt sätt att leva. Ja, men vi har också lämnat och inte bara lämnat. Vi har förstört jorden och oss själva genom att använda för mycket resurser och vara okänsliga och alla dessa krig och allt det här elände i stor och liten skala, övergrepp och så vidare. Nu lämnar vi detta för att hitta balansen med oss själva och Gaia. Och det är stort att så många är så intresserade. Tack. Och lita på att ni är fantastiska. Du är fantastisk och det är du som genomför ljuset i ditt liv. Tack. Så att här kommer vi ju fortsätta att, Lisa och jag, att ge vidare det här med de galaktiska meddelandena, budskapen, bloggarna och så vidare kring vad det här livet egentligen handlar om. Då ska jag titta lite på energikartorna här. Och vi börjar väl då med den här dagen den 13 januari.
2020. Där vi har då solen möter Pluto här i stenbocken. Och den här konjunktionen här med solen, Pluto, Saturnus, Ceres och Chariklo ligger här också, kommer ju att fortsätta vara här under stor del. Saturnus kommer att färdas upp under den här januariperioden in i, går faktiskt in i Vattumannen en liten bit. Jag ska gräva fram att jag har förberett här. Men den här förändringen med vår livskraft, med vår själs transformation, död och återuppståndelse, med vår då holografiska verklighet och med moder jord, hur när oss själva, kommer att fortsätta under slutet av januari. Det är som att vi ska förankra detta nu, förverkliga, manifestera här i stenbocken, högre oktaven av stenbocken, som handlar om alkemin, där det svåraste vi har individuellt omvandlas till guldet i våra liv, och där vi lär oss manifestera genom att slappna av oss själva. Inga förväntningar, inga plikter, utan bara följa vårt eget hjärta. Och då har vi att vad som händer här med Saturnus, det är att Saturnus går, ska se, den går ju ganska långsamt. Ja, den tar rätt lång tid. Den kommer att vara kvar här givetvis hela den här perioden. Men i april-maj kommer den att gå in i Vattumannen och vända där. Början på maj blir retrograd. Och den närmaste retrograden som händer här nu, alla är ju i framåtrörelse. Det är full fart framåt nu på ett vis. Gör det där du ska. Och Merkurius kommer att bli stationär den 16 februari. Så att vi har en period nu fram till 16 februari när allting är i framåtrörelse. Då blir Merkurius retrograd den 16 februari, den 18 februari och till den 11 mars. I fiskarna, 12 grader i fiskarna, kommer Merkurius tankekommunikation tårt i källan fiskarna. Och sen så i april, slutet på april blir Pluto retrograd, och i början på i maj så blir Saturnus och Jupiter retrograda, och i juni blir Neptunus retrograd. Så vi har en sommarperiod senare från maj och framåt. Alla de här yttre är retrograda igen, inåtvänd förädling, transformation. Det är också så det här med 1320-systemet, och jag nämnde den gregorianska kalendern, att när man följer en galaktisk kalender så hamnar energierna på plats. Den gregorianska kalendern, det går efter 1260-systemet. Det rör till det hela. Det blir oförklarligt livet, och det är det man har försökt lura in oss i genom att förtala 13, den här expansionen ute i galaxen. Förtala att det finns utomjordingar, att det finns liv på andra ställen, och att livet är något mer än det här att jobba och sin överlevnad och allt detta. Och mycket, mycket mer. Och att vi då framförallt skapar vårt eget liv genom vår inre vibration, att vi kan ändra på saker och ting genom det. Och då är tidsuppfattningen väldigt intressant, för det är också väldigt annorlunda än i den tredje dimensionen med linjär tid. Och patriarkatet bygger ju på linjär tid. Man ska jobba hårt, man ska genomföra här successivt så här. Och i den nya tiden så är Uranus styrare för Vattumannen, den gyllene tidsåldern. Och detta innebär att vi kan göra kvantsprång. Vi kan färdas mellan olika tidslinjer. Det här som tidigare tog väldigt, väldigt lång tid att genomföra. Och vi behöver ha fokuset och göra det här inre arbetet och att fortsätta göra detta, så vi når tacksamhet och en glädje och den vibrationen i oss själva. Då händer det av sig självt. Universum svarar på, livet svarar på din egen vibration. Och då är det ju många som undrar, när sker det? Och det är bara så att tiden är olika för oss. Tidsuppfattningen i den tredje dimensionen är ju väldigt exakt här linjär. Och att det fungerar beror på att
vi gör som i en film. Vi har ruta för ruta för ruta som vi lägger i en sekvens. Och vi har lärt oss att göra detta. Och då blir det vår linjära tid. Som i en film. Men egentligen, i femte dimensionen och höger, så är allting här och nu. Baktid, nutid, framtid. Allt är nu. Och därför kan vi ju göra kvantsprång. Vi kan göra, hoppa till andra verkligheter. Och vi lever samtidigt då i högre dimensioner. De här liven som finns på andra planeter kring andra stjärnor, de har vi nu. Och då är det dags för oss nu, i det här magiska livet här på jorden, så har vi den här förmågan nu när vi hittar oss själva att hämta hem de själsfragment som har blivit utströdda och som har blivit kidnappade. Och så där vi själva har gjort misstag och varit i mörker och så vidare. Det har vi möjlighet att hämta tillbaka. Och hela oss själva, att nå den här enheten också när vi accepterar att vi är inte bara här. Vår själ är ju ändå, den finns på en massa andra ställen också samtidigt. Och vi kan ta kontakt med dessa, vi kan få budskap från vår egen själ, från det högre medvetet, som också är Uranus, det högre jaget, och Vattumannen. Om vad vi har med oss, vi får kontakt med våra guider som jag ser det, och som den här från Maya-folken ser det, är vår egen själ. Och då får vi oneness, enhet. Och då är tiden så speciell. Och det är också Saturnus, Kronos, som är tiden. Och här har vi ju Saturnus med Pluto och solen här. Den 13 januari som inledning för den här slutet på januari. Och för att det är Kronos som också betyder tid, Saturnus. Saturnus är vår holografiska verklighet. Det som vi projicerar med vår vibration får vi tillbaka holografiskt. Det ger Saturnus och stenbocken. Och därför blir det här en sån fantastisk förändring. För att nu har vi möjlighet att manifestera på ett helt nytt sätt. Och då kommer ju vår tidsuppfattning. För att nå nu fjärde och femte dimensionen så behöver vi släppa på vår linjära tidsuppfattning. Och det här sker naturligt som jag ser det. Det löses upp. Och det har lite besvärligt nu, men man har ju den kvar, så att man kommer ju alltid ha den kvar på ett vis. Men vi löser upp den, och fjärde dimensionen är ju tid. Och där får vi då möjlighet till synkronisiteter, ännu fler än vi har. Och sen i femte dimensionen så når vi den med allomfattande kärlek till allt och högre dimension. Och då kan vi till exempel nu då, om vi missar en meditation till exempel, om vi är upptagen just då, så kan vi göra den före eller efter. Funkar jättebra. Det är bara att gå in i sitt hjärta, men man måste ju tro på det förstås. Det är ju klart, det är ju den lilla saken. Men när vi nu börjar närma oss de här nya sättet att leva som Uranus och Vattumannen står för, som jag ser det, då kan vi förändra vår tidsuppfattning, vi kan utnyttja detta. Vad vårt hjärta vill, vad du vill, kan du använda i ditt liv för att stiga in i ett nytt liv. Och det är ju det som den här portalen 10-13 så mycket har handlat om här 10-13 januari. Med den här fantastiska mötet mellan Saturnus och Pluto här i den 12:e och den lika fantastiska månförmörkelsen den 10 januari. Så att tillåt dig att tiden löses upp, och då blir det här med tiderna, alltså 2012, okej, det var ett stort paradigmskifte då, det är jag helt övertygad om. Jag var inte alls framme där då. Jag hade för mycket obearbetat material som sen via min dotter och den skilsmässa som följde i den relationen. Min dotter har haft och har hon har varit väldigt sjuk. Hon är bra nu kan vi säga, kort. Och detta var en otrolig väckarklocka för mig. Mitt i allt arbete att gå inåt, och under de här åren 2013 till 2017 var det otroligt mycket inre arbete för att komma fram till det här som nu, när jag träffade Lisa här 2018, den här tvillingflammerelationen som har lyft saker och ting fantastiskt. Och sen har vi väglits in i den här
1320-systemet till den galaktiska kalendern, till den här nya tiden, till astrologin. Som suveräna hjälpmedel för att leda oss vidare. Mm. Vad händer med här nu? Så att har vi då förtröstan vid att när tillräckligt många då har stigit in i sina tidslinjer, så sker den här ljusexplosionen, och den sker ju just nu här på jorden i stor skala. Och vi gör det här i Sverige, vi som är ljuset från norr. Och det avgörande är då, hur mycket vågar vi tro på det? Hur mycket vågar vi vara i den här glädjen och tacksamheten för livet? Och se igenom de illusioner som fiskarnas tidsålder haft med sig. De lögner, de missgrepp. Varje tecken har ju både negativa och positiva, man säger. Både lägre oktav och högre oktav. Och fiskarna är ju källande kontakten med andliga oneness. Det är den högre oktaven. Den lägre oktaven är illusioner, missbruk, lögner, dimma. Total dimma. Och det har vi ju levt i, för vi har lurats in i detta. Det har inte varit lätt. Vi har inte varit möjligt för nu att komma ur den här dimman. Det är nu vi ser klart på stjärnorna som våra vägledare. Det är nu det lossnar. Och då ska vi se på det, är samma med vattenmannen. Vattenmannen kan vara en förfärlig tecken, den galne vetenskapsmannen som bara gör för sin egen skull, lägger oktaven. Men det är kvantrummet, det är kontakten med allting. Det är en oberoende individuell energi. Och mitt emot ligger lejonet som är den solen, det är vår livskraft, det är att stå på scenen, att vara sig själv fullt ut. Men lejonet är ju väldigt mycket för att stå i rampljuset. Jag har min progressiva sol i lejonet, kan jag väl tala om. Lejonet vill visa sig, vill lysa. Vattenmannen vill jobba bakom scenen. Vattenmannen vill bygga för världens skull. Samhällen, mindre samhällen. Det är totalt ohierarkiskt. Det är platt struktur. Det är frihet, det är oberoende. Frihet från alla regler och allt det här yttre som har belastat oss så mycket. Det finns en sån luft, en andning, en ande, det är ett fast lufttecken som verkligen är speciellt, som jag ser det. Och det kan tränga igenom då det här kollektiva illusionerna som vi har med oss från fiskarnas tidsålder. Och då kan vi nå den här gyllene tidsåldern som då vi, Lisa och jag, menar är den högre oktaven av respektive tecken. Men jag söker i de här rapporterna alltid att ge de högre oktaverna den belysning som jag vill. Jag talar inte så ofta om de lägre oktaverna, för att det är det vi ska lämna. De finns där. Det finns absolut hos alla tecken. Men vi lämnar detta för att lära oss mer om de höga frekvenserna, höga energierna som finns också. Och då har vi då i slutet på januari här lite andra händelser. Vi har att, jag ska ju läsa i min lilla lapp här. Den 16 januari så kommer Venus att bli en sextil med Uranus. Jag tror faktiskt jag ska göra så här denna gång. Jag ska ta, köra så där utan karta, för jag ska inte använda den så mycket. Så att Venus, vår kärlek i fiskarna då, är i en sextil, en kraftaspekt med Uranus, som är då den elektriska kraften till förändring. Det högre jaget, högre medvetandet, som förändrar Moder Jord nu, som förändrar ekonomin, som förändrar vår struktur, vår kropp. Och där allting skakas om, och det som inte är själens väg kommer upp till ytan och kan bearbetas. Genom då jordbävningar, det har varit en på Puerto Rico, och genom bränder, väldigt stora bränder i Australien. Genom olika störningar, elektriska störningar, elavbrott och så vidare. Jobbar Uranus för att befria oss från när det blir för mycket Saturnus struktur, som det ju har varit i järnkontrollsystemet, så behöver vi skaka oss om ordentligt.
Och det här sker det nu med en kärlek till allt, till oneness. Genom att Venus är i kontakt här. Och den 16 på kvällen då så går Merkurius in i Vattuman. Och Merkurius är ju tankar, kommunikation, tåt, budbäraren mellan olika världar i oss och budbäraren mellan stjärnorna oss. En kommunikation här på jorden. Det är den lägre hjärnan också, den högre hjärnan, så kallade högre hjärnan är Uranus. Uranus är högre oktaven av Merkurius. Så att de här två har ju väldigt mycket med vattenmannen att göra också. Och då behöver vi ju lämna hjärnkontrollsystemet och lära oss att vara i ett tillstånd av ingenting och lita på att därifrån så fylls vi av källans kraft och blir ett redskap. Men tills vi, när vi har fullt med egoistiska eller personliga motiv, så når vi inte det här tillståndet av ingenting. Mm. Och sen den 18 så kommer Merkurius upp till den här sextilen med Uranus. För att, det kan det väl inte bli här. Förlåt. Jag har skrivit lite fel i mina noteringar. Venus är en halvsextil. Uranus, det stämmer. Men Merkurius, och det, vi kan säga att det tolkas samma som jag gjorde innan. Merkurius kommer upp i en kraftaspekt till. Så att de båda hjälper ju Uranus här att förändra efter den här stora, stora energipåslaget. Det här nya tiden, nya öppningen som du har upplevt personligen i dig och som kollektivt har skett nu 10 till 13 januari. Så sker mer nu med den feminina kraften och med vår tankekommunikation här under slutet av januari. Den 19 så är Venus i en exakt trigon med norra noden i kräftan. Trigon är också en lättflytande energi. Och det pågår under hela den här perioden egentligen, nästan hela, säg från den 15 till den 24, 25, så är Venus i trigon med norra noden och sextil till södra noden. Så månens noder som pekar på att vi går från det gamla patriarkala samhället, men också det här i stenboken, vårt arv, vårt kosmiska arv. Och nu ska vi tillämpa det i kräftan med kärlek, modlighet, innerlighet, närhet. Sann kärlek. Och där har vi då Venus. Den gudomliga kärleken till hjälp under den här tiden. Och detta kan behövas efter den här enorma expansionen. Så är det lätt att det kommer en kontraktion. Och det gäller att man ser kärleksfullt på allt som kommer upp. För att det kommer ju upp för att bearbeta. Det kommer ju upp för att du ska bli en sann människa. Och äntligen få ordning på ditt liv. Och det kanske du redan har och då förädlar vi det. Men det är en sån enorm expansion nu till den här nya tiden. Och i och med att vi har så mycket av de gamla mönstren och strukturerna kvar i oss så kommer det fortfarande att kännas och vara en stor förändring i oss individuellt för att nå det här nya. Men nu har vi hoppet, nu har vi solen med oss. Vi har kunskapen med oss också på ett helt annat sätt. Och solen går då den 20 januari, går solen in i Vattuman. Och blir fristående, oberoende, kan observera saker och ting. Blir den här hjälparen till världen. Och det är ju en föraning av det här Vattumans tidsåld. Och när den börjar, det kan ju inte, en del säger om 120 år om man räknar på det matematiskt. En del säger att det är nu, en del säger att det var 2012. Och det som jag sa innan om tiden, det här är en personlig upplevelse som vi går in i den vid olika tidpunkter, är min uppfattning. Och sen kollektivt kommer det visa sig i stor skala då när tillräckligt många har hamnat i den tidslinjen som, ja, vad det nu blir. Men jag är helt säker på nu med att vi går in i Vattumans tidsålder vid olika tidpunkter. Att vi behöver acceptera detta, att göra det jobbet själva. För det är det. Vi kan inte lita på att det sker utanför oss själva. Det ska inte lita på det. Du ska göra jobbet i dig själv. Det är den enda vägen. Att gå in i dig själv och genomföra din befrielse.
Och så får du hjälp påminnelse av dem du umgås med. Och då kan du välja vad du vill fokusera på. För att bli vägledd av det yttre som också är en del av dig själv. Personer och allting du möter är ju en del av dig. För att du ser det på ditt sätt, tolkar det på ditt sätt. Sen har vi då 24 januari, nymåne i Vattumannen. Och där är vi 4 grader i Vattumannen. Där nya intentioner, månen, och den ser, det är mycket Vattumannen här nu som är på gång. Samtidigt fortsätter den här stora konjunktionen i slutet på stenbocken. Den verkar ju nu med full kraft sig hela 2020. Och vid vintersolståndet nu, 21 december 2020, så möter Jupiter Saturnus vid 0 grader i Vattumannen. Och det är en del säger att detta är starten på Vattumannens tidsålder. Och andra säger att det var nu här. Och jag säger att det kan vara både och. Som sagt var, olika. Och jag vill med detta utmana dig att hitta den här icke-linjära tiden. Att kunna göra språng i ditt varande, tänkande, hitta andra dimensioner, för att detta vill Uranus och Merkurius att du lär dig. Och det behöver man egentligen inte, man fokuserar inte, utan bara slappna av, meditera och så vidare, så kommer det. Och följ dagens energier som galaktiska budskapen och annat. Sen 27 januari så har du Venus kom upp till Neptunus. Och samtidigt så är Mars i en kvadratur med Venus. Så att vår gudomligt manliga energi och vår gudomligt kvinnliga energi som vi nu håller på att utveckla, speciellt den manliga energin, är ju under en stor förändring i oss. Och vi män speciellt behöver bearbeta och ta hand om all skuld och skam över som kan vara kvar i oss kring det som har varit, kring patriarkatet och Atlantis fall och allt detta. Men det finns nu en inre utmaning här att det kvinnliga manliga i oss individuellt, de två aspekterna, förenas. Och det är den här kvadraturen då mellan Mars och Venus. En stark sexuell energi också, att hitta sig själv. Och då samtidigt så kommer Venus upp till Neptun och så här i slutet av månaden. Som ju handlar om drömmar, kärleksdrömmar, att vi drömmer fram en ny verklighet. Att vi genomför det här höga oktaven av fiskarna. Med oneness, med kärlek, med att kunna se igenom dimmorna och illusionerna. Och detta kommer då lyftas upp. De här whistleblowers och andra kommer ju lyfta upp mer och mer det som har varit. Det är den pågående förändringen av Pluto i stenbocken, det patriarkala samhället med alla dess maktstrukturer, politik och så vidare, utmanas och förändras. Och sen har vi då inte så mycket mer den här månaden. Nästa fullmåne sen är i Lejonet den 9 februari. Men kan jag behöva lite lugnare period efter den här 10-13 januari. Och en fantastisk start på det här 2020-året. Där vi nu kommer till det galaktiska 1320-systemet i full skala i oss. Solen möter Pluto, förändring, transformation av vår livsenergi, vår prana individuellt. Till ljus, till liv, till kärlek. Genom den kunskap vi nu har med oss och genom den kunskap vi öppnar upp till oss. Och genom den kunskap vi hittar i oss själva, som du hittar i dig själv. Bygg din egen resonans, följ din väg. Tack för att du är här på jorden och vi ses igen. Hej då!